Och hej allihopa! Det är Dogge här. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om något speciellt. Ni vet att det snart är december så. Och nu visar jag något speciellt som kommer hända på min kanal. Det kommer jag se ut så nu på YouTube nu 1 december. Det är inte många normala videor kvar nu. Nu på... Om 6 år är det sista normala kan man fingra för. Sen blir det jul i fortsättningen sen. Hade jag tänkt att det skulle bli. Det skulle inte bli julvideo just nu. Men det skulle bli 1 december. Så här kommer det se ut 1 december. Det skulle egentligen bli en engelsk video. Men det blir det inte. Det är bara för att det är snart är december. Och allt ska snart förberedas till julen snart. Ja, så ni vet det. Så att det ändå ser ut så här. Och så ser ni att Dogge har en tomtemössa och en hals. Och så, visst är det fint här? Ja. Längtar ni? Det är ju 10 dagar kvar, så ni vet. 1 december. Glöm inte att det ändras. Glöm inte det. Bra. Gilla, kommentera och prenumerera. Jag har 46 prenumeranter, men fortsätt bara så. Hej då!